Soran, matchens enda målskjut i andra raka hemmasegern på Vångavallen. Hur kändes det att slå Ljungskile? Det kändes bra. Vi behövde dessa tre poängen, så det känns bra varje match vi vinner. Hur vill du beskriva ditt mål? Hela uppspelet var bra. Från Malms inspel till Adelstam och sen Mohammed skarv till mig. Sen satte jag dit. Det var skönt att få göra sitt första mål. Vad tycker du om din egen insats i övrigt? Jo, det var bra. Jag och Mange fick mycket boll första halvlek. Vi vände på dem ganska mycket. Sen i andra så gick de upp lite, ställde sig lite högre. Det blev mer kamp. Men jag tycker vi hade mycket boll och vände på dem. Vi tappade så mycket boll och det var bra. Du spelar som sagt centralt tillsammans med Magnus idag. Hur kändes det att spela i mitten? Jag tycker om det. Det är min favoritposition. Så för mig kändes det bra. Jag vet hur jag ska löpa där. Och jag löpte rätt en gång. Så vad blir de största skillnaderna för dig? Ja, men det är mitt spel, alltså framåt. Hitta forwards och komma rättvänd och löpa in i rätt riktning mot mål. Där hittar jag bra riktningar. Lite semester nu, vad ska du hitta på då? Nej, vi får se, det är med familjen, med barnen och frugan. Vi får se vad som händer, inget bestämt än. Ska det bli skönt? Det ska bli skönt och tre poängen var bra. Gå på semester med.